Vänta, du har fastnat med klon. Jag kommer inte från Göteborg. Han drog sönder mina byxor. Kolla mamma. Jag har lite pli på dem. Han bajsar här tror jag. Du är trollungar. Är ni trollungar? Var ska du lilla vännen? Var ska du? Här, gå in till dina syskon. Aj, jag vill.